Nu tar du din medicin. Du ser vad som händer. Jag är inte dum. Jag hittade tabletterna i soffan. Bryr dig om din egen skit? Nu jävla tar du din medicin! Vad fan tror du att du är? Du är ju sjuk. Jag vill bara hjälpa dig. Jag visste att du skulle bli som farsan. Vad gör du? När sov du sist? Shh! Käft! Men Bella, vad har hänt? Ingenting. Det låter så i helvete där ute. Hur fan kan du bo här?